Kjøp av Gisberg. Ja, gå upp ett berg. Ett berg som är 1000 meter högt. Nej, vad ska vi? Men det är tufft. Det är tufft att gå. Speciellt när jag cyklar hela tiden. Ja. Och tjejerna. Elin och de vi ska bo. Hon som vi ska bo hos i natt. De är raska de. Ja. Tjejer är starka. Utan tjejer hade vi inte funnits på hela jordklotet. Kärleken är ett mirakel. Kvinnan är ett mirakel. Ja, jag vet inte hur den där texten går, men skitsamma. Hey Space, I love you! Tja, det här är Jesper. Det är lugnt och fint här. Vi är i Sverige, är vi. Och det är så lugnt. Fåglarna kvittrar väldigt mycket. Men, där, vad är detta? Kan du berätta vad det här är? Elin, det här ja. Elin, berätta du. Ja, men det är en ost. En ost? Ja. Vad är det med den osten då? Jag tänkte man skulle göra som man gör i Frankrike. Man lägger osten ute ett tag. Så ja. Smakar lite mer smakrik. Ja. Och luktar den gott då? Den här osten har färdats lite för länge. Ja. Så när jag väl har den så tror jag inte att jag ska äta den. Ja, nej men för alla här. Jag lämnar en ost här. Så om ni är av vägna förbi över Soppro och Vitangi så nej. Karusandro sa kom hit. Jag lägger den i soptunnan. Den luktar riktigt gott. Nej, jag bara skojar. Jag var ironisk. En sista hälsning till den här osten, Elin. Nej. Jo, men säg någonting. Sista hälsning till osten? Jag vill inte hälsa till osten. Nej. Nej, hon var ganska elak mot den här osten. Det är om vi är, för jag slänger in sopan. Hej då! I love you! Tjabba, ja. Tjabba, det är Jesper. Vi är i Soppergården och här är en kyrka. Och det är faktiskt en väldigt cool altare här. Ja, kolla in den. Det är helt... Så här är en kyrka vi är i nu. Ja. Ja, Elin är bakom mig och tar foto och sådär. Ja, det är jättefint här faktiskt. Jag har inte så mycket mer att säga. Har du någonting att säga? Vad tycker du om det här altaret? Att det är fint. Naturnära. Eller, ja. Ja, det är annorlunda. Ja, precis. Ett annorlunda altare. Ja. Det var det. Hej svejs. Och du är din kamera. Ja. Tjabba, det är Jesper. Jag är i Vitangis älgpark. Och gissa vad det finns här, en massa älgar. Som här är en älg som går direkt mot mig. Ja. Shit, aj, massa fel och så. Eller? Är den här som heter Moses? Mm. Var ska man klappa den? Kan lägga handen här. Hur gamla är de här älgarna? De är ett år. Var det de här som var så små? Det var de som var ett år. Ah, shit. De här klappade jag för exakt ett år sedan. Och då var de lite eller mycket mindre. Ja, de vägde väl kanske 20-30 kilo. Ja. Vad coolt. Ja, Elin, har du någonting att säga? Att det är första gången jag klappar en älg, kan jag säga. Ja, vad coolt. Ja, men det var allt från Vitangis älgpark. Då säger vi så. Love you!